Ja, välkommen till Sillinstitutet. Idag är det 31 maj och jag heter Ulf Sandmark från Sillinstitutets svenska avdelning alltså. Och vi har med oss här Kjell Lundqvist också, en del andra här. Och vi kommer då ha en diskussion här bland annat om det strategiska läget. Med anledning att jag har faktiskt kommit hem från en 5 dagars resa till Peking. Som var en riktig fredsmission kan man säga, för att vi träffade både den ledande fredsrörelsen där i Kina, men också var vi där och träffade flera olika think tanks och också hade företagsbesök på olika kultur och andra institutioner. Så att det som man kan säga om situationen i Kina som folk får veta är att man är faktiskt helt förtvivlad över den risk för världskrig som vi befinner oss i. Det var något som folk tog upp där och att de var faktiskt rädda för det. Och de såg också ledande, alltså det är analytiker och andra som följer världspolitiken. De ser alltså att det är så illa ställt. Och det som är problemet är att de möter bara total fientlighet från väst. Alltså vi hade till exempel nu så skulle nu i dagarna. Vi skulle häromdagen så skulle kinesiska försvarsministern och den amerikanska försvarsministern, de var på samma konferens i Singapore i Shangri-La-diskussionerna. Och då var det möjligt att man kunde ha haft en diskussion mellan de här två försvarsministerna från USA respektive Kina. Men det gick inte därför att Kina sa att vi kan inte delta i några sådana diskussioner. Man har helt en fullt istid mellan USA och Kina. Och varför? Jo, USA har sanktioner fullt upp med sanktioner mot Kina. Och till och med direkt mot den här försvarsministern finns det sanktioner. Och sen vill man ha diskussioner med dem. Så att det här är liksom en dubbel politik hela tiden från amerikansk sida. Och det här är en total fientlighet som kommer från den amerikanska sidan. Och då trittar man från Kina då på öppningar i EU. Men det är ungefär precis samma som från USAs sida. I EU har man också bestämt sig för att Kina ska vara en risk, att det ska vara en rival. Och det här betyder alltså att man även där har den här fientliga hållningen. Och det man nu håller på att prata om i Europa är att man haft en decoupling, men nu så vill man komma till nu kommer man till de-risking kallas det för. Och vad är det för skillnaden? Decoupling är att man ska avkoppla allt samarbete med Kina, men då vill man prata istället om de-risking. Och då var det en jättestor diskussion fram och tillbaka. Vad är det här de-risking? Är det någon ändring? Nej, det är egentligen ingen ändring. Det är bara att man faktiskt är fortfarande fientlig. Men man försöker ta det i någon slags mjukare ton då. Mjukare ord. Men, och kallat det en risk för problem med samarbete med Kina. Och därför ska man inte prata om decoupling längre. Men så fientligheten fortsätter också från EUs sida. Och från USA så ser man, från Kina ser man att USA påverkar EU. Man ser att det här direkt uttalande från en av dem du mötte sa. Det finns inget positivt inflytande på stabiliteten från amerikansk sida på EU. Så att man ser alltså att det här pågår bara en eskalering hela tiden. Och det man ser är att USA har påverkat EU med hela Nord Stream, med hela Ukraina-politiken. Och den här Ukraina-politiken är en daglig eskalering som vi har. Och den är man, ser man i Kina och man följer den hela tiden naturligtvis. Men det pågår också en ny stor NATO-eskalering mot Kina. Och det var ett NATO-möte i Tokyo. Och där höll man på att diskutera att man ska upprätta ett förbindelsekontor för NATO i Tokyo år 2024. Och det här var ju något som man nämnde flera gånger. Varför ska man ha det här? För vad som pågår i
i NATO-diskussionerna är att Taiwan ska bli nästa Ukraina. Vad vi har nu är alltså att man skapar en konfliktsituation omkring Taiwan som kommer kunna bli mycket farlig om den eskalerar, precis som man har sett med Ukraina-kriget. Det stora problemet här det är att i Kina har man en kultur som inte tillåter bestående konflikter. Man förlorar ansiktet om man har en konflikt med människa och konflikten finns kvar efter att man har skilts. Så att den här ständiga konflikten som är nu med oförsonliga konflikten som är mellan EU och Kina och mellan USA och Kina, det är någonting som gör att det går på nerverna fullständigt på kineserna. För att vad man försöker göra är så fort man har en konflikt med någon annan person, om man krockar eller vad man gör på gatan eller stöter ihop med folk, så försöker man hitta en minsta gemensamma nämnare. Så att när man skiljs så kan man åtminstone utifrån det vara överens om någonting. Och det är en kulturfråga i Kina. Men från västsidan så tar man absolut ingen som helst idé om att det ska vara någon slags minsta gemensamma nämnare av samarbete. Så att man ser alltså en provokation som pågår här. Där väst försöker då med de här provokationerna och den här fientligheten så blir det absolut personligt för. Man tar det som en personlig hot mot sig själv ifrån de här personerna som vi träffade. Det är inte en fråga om att det är någon slags abstrakt hot mellan länderna eller något sånt där, utan det här tar kineserna personligt, hela den här fientligheten som är från västsidan och från både EU och från USA. Om man tittar lite på hur jag kan se i den här Daily Alert hur man skriver här idag om Putins reaktioner på de här drönarattackerna som anföll in i Ryssland. Då är Putin, han pekar på att det här är uppenbar terrorist för det första. Men, säger han, jag är inte så orolig över detta som över försöken att lura Ryssland att svara på samma sätt. Vi måste tänka på hur vi ska hantera detta. Och det här är samma sak för Kina. Vad man får är alltså de attackerna och så måste de försöker man alltså provocera Kina. Och vad är det man försöker provocera Kina till? Jo, det är en jättelik upprustning. Att Kina ska börja med stor upprustning, hamna i en krigssituation eller en konfliktsituation där då Kinas ekonomiska utveckling binds till en upprustning istället för en ekonomisk utveckling och samarbete med andra länder. Så det här är det klassiska sättet som har hindrat andra länder i världen, i tredje världen eller så fort man har en motståndare och vill ha krig i närheten eller få gång någon bråk som gör att det landet inte fortsätter med sin ekonomiska utveckling och går om och det här dominerande landet. Utan man försöker då styra upp landet till att satsa på upprustning istället. Och då binder man hela den här ekonomiska utvecklingen på det sättet. Och det är det som är idén med den här kinesiska diskussionen med Kina där man försöker få igång en provokation. Det visar sig att man är inte rädd för det militära hotet för Kina. Det hotar man. Det man är rädd för det är den ekonomiska utvecklingen som Kina bedriver. Och jag använder lite grann det som en diskussion med kineserna, pekar på att ni har ju varje familj i Kina har ett stort stenblock oftast på tomten, ibland i trädgården, ibland till och med inomhus. Och de här stenblocken, de är en slags symbol för de stora bergen som finns i Kina. Och då försöker man ta in dem i hemmet, i familjen. Man vill gärna sätta sitt hus bredvid ett berg. Så att det här ger ett begrepp om stabilitet, det är en idé om styrka och det är en idé om kontinuitet. Så den här stenblocken,
De är faktiskt det som visar den kinesiska idén om att stå fast vid sin utveckling. Och faktiskt, det är det som de borde ta fasta på i Kina nu. Att det är inte det militära hotet som folk är rädda för. Man försöker ju provocera Kina med alla möjliga militära provokationer runt Taiwan och från västsidan. Men det man är rädd för, det är ju att Kina ekonomiskt utvecklar sig. Och fortsätter Kina på den bogen, då kan de alltså svara på ett helt annat sätt. Om Kina växer ekonomiskt, då kommer Kina ha en mycket starkare ställning. Och speciellt om de utvecklar utvecklingsländerna och ser till att de också blir ekonomiskt starka, då kan man då komma förbi den här hegemonin, den här världsdominansen som västvärlden försöker hävda med både finansiell kontroll och militär kontroll över världen. På det här sättet så finns det alltså ett sätt att gå förbi det här. Precis som Putin pratar om, att man måste hitta ett sätt att hantera de här provokationerna. Och för Kinas sätt är det ju helt klart, fortsätt med ekonomisk utveckling. Det är så man kan, det är så man kan möta det här. Och naturligtvis måste man ha ett försvar så att man kan klara sig. Men faktum är att väst har inte möjlighet att vinna något krig mot Kina. Alla amerikanska krigsspel man har som övning, de visar att om man har krig mellan Kina och USA om Taiwans självständighet, då skulle jag förlora de krigerna enligt amerikanska egna övningar. Så det här visar att det är inte det som är det stora hotet, det militära hotet. Speciellt som USA satsar på sina stora hangarfartyg som är hemskt gammalmodiga. Det är något som man kan slå sönder med de hypersoniska robotarna, med övningsrobotarna, som man kan slå sönder de här. Så det här är frågan om hur man ska gå vidare. Och det är också det som skiljningstutet pekar på. Vi måste komma till ett läge där vi kan komma ur det här på ett sätt som löser situationen. Vi hade en diskussion mellan USA och Ryssland omkring det här med att använda kärnvapen först. Och då är det så att USA har en doktrin där man tillåter att kärnvapen används först. Så att och då var det frågan om de kunde ändra på den doktrinen och i klartext säga att vi tillåter inte något förebyggande kärnvapenattacker. Och då svarade Putin i december förra året att det här gör att man, i och med att USA har vägrat att ta bort den här förebyggande attacken, så kommer kommer Ryssland anta USAs doktrin av förebyggande attack. Så då har båda de här länderna, USA och Ryssland, idén om att man kan använda kärnvapen. Det betyder att vi har nu en situation där hela atomvapnet står på en möjlighet att kunna användas när som helst, och man bara kan bemöta dem när de kommer. Det är launch on warning kallas det för. Det betyder att minsta misstag och missförstånd kan faktiskt utlösa en total kärnvapenkatastrof. Så det här är alltså den situation vi har idag. Det är en mycket, mycket farlig situation, och den situationen måste vi på något sätt komma ur. Vi kommer från skiljningslutet ta försöka få USA att komma på bättre tankar med en stor manifestation den 10 juni. Då är det 60 år sedan Kennedy höll sitt berömda tal. Han efter Kubakrisen faktiskt talade om att vi måste ha fred och samarbete mellan Sovjetunionen och USA. Och det här fantastiska talet på American University är något som man måste uppmärksamma idag för att mobilisera amerikanerna till att byta kurs och få in dem på en fredslinje. Vi har också ett upprop till alla medborgare och institutioner i hela världen att till nästa amerikanska president att just
komma till en fredspolitik istället. Och det här vill vi cirkulera och så mycket som möjligt. Men det viktiga här är att vi måste ta LaRouches idé att när man har sådana här fullständig låst situation och det är låst på ett läge som gör att vi inte kan komma vidare. Och vad säger LaRouche då? Jo, du måste helt enkelt välta schackbrädet. Du måste helt enkelt byta helt och hållet diskussion. Och den diskussionen, det är den som vi för med att få igång den hela utvecklingssektorn, hela globala syd. Att diskutera hur vi ska få fram en fredspolitik och en ekonomisk utvecklingspolitik. Skapa ett nytt paradigm. Och Helga Zetterås har lagt fram ett 10-punktsprogram för hur man kan hitta en gemensam bas för hela mänsklighetens utveckling. Det handlar naturligtvis om grundläggande saker som mat och vatten, utbildning, hälsa. De här sakerna kan man se att det är gemensamt intresse för hela världen att se till att alla människor har en sån försörjning. Men också hela kärnvapenhotet gör att vi alla är i samma båt. Vi måste på något sätt, mänskligheten har ett gemensamt mål att hindra det här kärnvapenkriget. Och det är det som vi kommer mobilisera. Och hon tar upp i de sista punkterna. Vi måste komma förbi det här med att vi bara har en multipolär värld. Det räcker inte att vi går från unipolär värld där USA hävdar att de ska ha rätt att bestämma över hela världen. Utan man måste, det räcker inte att man då ersätter den med multipolär värld. För då är man fortfarande en slags fiende men man tolererar varandra. Vi måste komma till en idé där vi har ett gemensamt filosofiskt samarbete där man kan se att människan har en gemensam anledning att hålla ihop. Och det är att, och Helga har pekat på att människan är i grunden god. Det är det som kan vara en grundläggande förståelse. Och där man kan hämta inspiration. Och det finns den tanken finns i alla de stora regionerna och kulturerna i världen. Där kan man hitta motsvarande begrepp i alla religioner. Och utifrån det hitta en samlande punkt med en ny slags gemensamhet i klass med FNs stadgan och de grundläggande dokumenten vi har där. Så vi jobbar på det här nu. Vi kommer också i Vilnius att ha en stor internationell konferens den 8-9 juli i Strasbourg. Och det kommer vara en 2-dagars konferens där vi kommer kunna mötas. Och det finns då möjlighet att försöka komma med där i den genom att anmäla sig till Kjell här. Det här är lite av det som vi jobbar på och vi försöker alltså med den här mobiliseringen samla fredsrörelser, samla institutioner i hela världen för att speciellt från globala syd börja påverka den här processen som annars är på väg om man tittar på västvärldens krigspolitik och eskalering så kan det alltså gå fullständigt överstyr om vi inte kan få på en annan utväg. Så jag slutar här och tackar för mig och tänkte lämna över lite kommentarer till Kjell. Ja, man måste förstå bakgrunden till västs agerande. De senaste 50 åren har väst ganska konsekvent mer och mer förstört sin egen produktionskapacitet. Och västländer försöker då nu rätta till det här på olika sätt. Ett utmärkt exempel på det är till exempel den här anti-inflationslagen som Biden i USA har infört. Som då också innefattar det här att man ska bygga upp en egen halvledarindustri i USA så att man kan förhindra Kina att bli det ekonomiskt ledande landet i världen. Problemet som man då
omedelbart stöter på i USA med det här, va? Det är att vem ska jobba i de här fabrikerna då? USA har inte längre den utbildade arbetskraft som krävs för den här industrin. Antalet ingenjörer som utbildas i USA sjunker hela tiden. Dessutom så är det så att ungefär hälften av alla ingenjörer som examineras i USA är utlänningar som är där på stipendien och så vidare. Och på grund av kongressens besvärliga immigrationspolitik där, så får de flesta när de är klara med sin utbildning så får de inte stanna i USA. Så de så att säga själva kör ut då de välutbildade ingenjörerna de har. Och så blir det när man styr ett land efter oligarkiska principer. För det är klart, det här leder ju till att de amerikanska ingenjörerna som blir kvar, som är alldeles för få då, de kan inte, de kräver jättehöga löner då istället. Och så, alltså, den här diskussionen som jag nu berättar om, den försiggårs då i stora amerikanska tankesmedjor. Vem ska tillverka de här arbetarna? Vilka ska jobba där? Var finns ingenjörerna? Var finns de välutbildade industriarbetarna? Ja, de finns i varje fall inte i USA. Och man kan säga att det är precis samma läge i hela västvärlden. Därför att den produktiva sektorns andel av befolkningen sjunker och sjunker och sjunker. Och det är ju därför när det blir en så kallad lågkonjunktur som man säger att vi har i Sverige. Men arbetslösheten visar inga som helst tendenser att öka. Och det beror på att nästan alla som arbetar länge, de arbetar inte inom industrin. Utan de arbetar antingen i offentlig sektor eller är byråkrater någonstans. Också både i offentlig sektor och i privat sektor då. Så antalet byråkrater som talar om för de få som jobbar med något verkligt, hur de ska jobba, blir fler och fler och fler. Det visar sig till exempel att när regeringen då, staten ger pengar till regionerna för att sjukvården har problem med ekonomin. De nyanställda inom sjukvårdssektorn ute på regionerna är ungefär hälften byråkrater och hälften är då sjukvårdspersonal som verkligen jobbar på sjukhusen. Och likadant är det inom polisen, likadant är det inom skolsektorn och så vidare och så vidare. Så antalet byråkrater sväller jättemycket. Så när det blir en lågkonjunktur, så de byråkrater som sitter både i företagen och i den offentliga sektorn, de blir inte arbetslösa. De får fortfarande sina höga löner som ofta är högre än de som verkligen utför jobbet. Så därför så märks inte det på att arbetslösheten ökar. Därför att det är så få. Så om arbetslösheten ökar med 10% i den produktiva sektorn så märks inte det på statistiken. Därför att de flesta då är byråkrater och den delen ökar hela tiden. Du har precis samma utveckling i hela västvärlden. Produktiva sektorn minskar och mest drastiskt är det i Tyskland förstås. Därför att de var ju mycket senare med starten på den här avvecklingen av industrisamhället, kan man kalla det lite förenklat. De började inte med det förrän efter murens fall 1990, medan resten av västvärlden började med det när vetemotsystemet avskaffades. Och man hamnar då i den här absurda situationen. Om vi talar om krig. Men det finns ingen som helst möjlighet för västvärlden att tillverka sina vapen eller artillerigranater eller liknande saker, va? Utan stöd av Kina.
Det finns ingen industri i västvärlden som kan fortsätta att producera utan insatsvaror från Kina. Och det gäller förstås också vapenindustrin. De är helt chanslösa utan leveranskedjor som startar i Kina. Och det blir en ganska absurd värld vi lever i då. Och världen är alltså absurd. Och för första gången faktiskt igår när jag var på Utrikespolitiska institutet som hade ett möte som handlade om vänskapen mellan Ryssland och Kina. Så att det var yngre forskare, inte de gamla kufarna som brukar sitta där utan folk som jag aldrig hade sett förut. Och de var helt medvetna om vad det här handlade om. Nämligen, vem ska bestämma hur världsordningen ska se ut? Alltså den ekonomiska världsordningen. Det är därför som Kina och Ryssland är så goda vänner. För de gillar inte den nuvarande ekonomiska världsordningen. Eller den ekonomiska världsordningen som helhet. Inte bara ekonomin, utan hela, så att säga, systemet som man använder nu för att styra världen som helt kontrolleras av väst. De är den lilla minoriteten på ungefär 1 miljard människor. Och medan den stora majoriteten, alltså ungefär 7 miljarder människor, inte gillar det här systemet. Det sa inte de, men de sa att vad det handlar om är att Ryssland och Kina vill ändra den globala världsordningen som nu bestäms av väst. Det hade de här halvunga, alltså forskarna i 30-40-årsåldern, så här fullt klart för sig. Så de förstår mycket bättre, men de vågar ju förstås inte tala klarspråk i det här. Va? Och dessutom var de ju statsvetare och inte ekonomer. Och den här skillnaden i den ekonomiska världen då, va? Alltså statsvetare, det handlar om hur världen styrs. Och ekonomer handlar om hur världen producerar. Och det är inte samma sak för en akademiker. Det borde ju vara ungefär samma sak, men det är det inte alls. Så statsvetare vet normalt ingenting om ekonomi. Och ekonomer vet normalt ingenting om hur länder styrs. Och det är det problemet som vi måste få dem att höja sig lite och se att väst med sin nuvarande politik har ingen chans att behålla sin världsledarposition förstås. Eftersom de inte längre kan producera sin egen överlevnad. Och den kunskapen har nog börjar nog bryta in lite grann till och med i akademin, vilket är ju en god nyhet. Men bland de styrande så finns det ju inte allt. Bara titta på hur riksdag och regering beter sig. De har inte alls som bakgrund att Sverige inte kan överleva utan insatsvaror från framförallt Kina. Men alla som storföretagen vet förstås att det är så. Och en hel del storföretag i Tyskland har ju sagt att vi har ingen som helst möjlighet att överleva om vi inte får handla med Kina. Så de som jobbar i produktionen på hög nivå vet förstås det här. Och det är därför vi också för vår egen skull måste lösa det här problemet och få en fredlig utveckling så att vi gemensamt kan hålla på att bygga en bättre värld för hela mänskligheten och inte hålla på med de här dumheterna att en miljard människor eller eliten i länderna i väst ska bestämma jordens framtid. De kanske omfattar ungefär kanske 10% med andra ord. Några miljoner människor som ska bestämma hur världens framtid ser ut. För det är ju det som väst försöker göra nu med hjälp av en enhetlig linje då,
Och man får inte tycka något annat än att tycka att så här ska vi göra, nämligen att det militärt dominerar och tvingar andra länder att hålla sig på sin plats, så att säga. Ingen bra politik, varken för Sverige eller för något annat land i väst. Tack själv.